Hallå! Vad trevligt att ni kunde komma på besök. Hej, välkomna tillbaka till Todä-kanalen. Där hade jag lite popmusik. Den här videon är i samarbete med Mad Lady, så att jag tänkte bara visa upp lite så här hoodies här lite snabbt. För att Mad Lady har just nu alltså satsat på hoodies. Och som ni vet, ni ser mig bara i hoodies. Det är det enda jag äger typ. Jag älskar att vara klädd bekvämt. Så att det här passar jätteperfekt att jag får samarbeta med Mad Lady nu. Och de firar jul just nu. Hey ho! Ho, ho, ho. De firar jul med 20-40% på hela hemsidan. Alltså på allt på hemsidan kan man få upp till 40%. Men med min kod Amanda5 så får ni 5% extra rabatt. Så ni kan få totalt 45% rabatt. Det är typ halva priset. Alltså förstår ni? Vad bra. Just saying. Passa på. Koden gäller till 20 december. Nu ska jag visa några av alla hoodies som de har. Jag känner mig cool. Jag har storlek M på allting. Alltså medium. Översatt. Och ett måste med hoodies, alltså jag som är hoodie-expert. Ett måste är att det är bra luvor. Och det kan jag säga att det är det på alla de här hoodiesarna. Jättebra och rymliga luvor. Jag har inte bara hoodies, jag har lite andra grejer också. Men den är också skitsnygg. Man känner sig snabb och mysig på samma gång. Hallå! Finns det något bättre i vinter än att ha sånt här på sig? Den här är också i medium och jag känner så spontant att den här skulle MC Clemcy älska. Hon gillar typ såna här kläder med så här rosor och sånt här. Det känns som att det är hennes stil. Hallå! Erkänn att man vill krama mig nu när jag ser ut så här. Hallå! Kom och krama mig! Hallå! Vem vill inte ha krama mig? Hallå! Hallå! Titta! Jag tror att ni vet att jag älskar stjärntecken och sånt. Och det här är en hoodie med massa stjärntecken. Alltså det står alla stjärntecken här. Och det första som står här det är Aquarius. Aquarius, vilket jag är. Ja, alltså jag tyckte den här var jättefin. Och det står här stort också här bak. För att bli ännu mer varm i vinter så har jag fått en halsduk också. Skitsnygg. Med lite så här färg så det poppar lite. Okej, nu ska jag göra en outfit här. Titta, kolla. Titta här nu. I vinter så kan jag ha en hoodie. Jag kan ha en jacka. Den här är också från Mad Lady. Och så kan jag ta en halsduk för att inte frysa. Och sen så har man bara en outfit. Heter jag Elnur? Nu kanske inte jag gjorde det här så jävla snyggt, men alltså ni fattar grejen. Och så går man så här. Om man inte vill ha färg på halsduken så har jag en till här. En vanlig svart och grå. Skitsnygg, enkel, stylish, fashion. Jajamän. Alltså, hur kan en halsduk vara snygg? Sen så har vi denna. Behöver inte säga ett skit. Jag tycker bara att den är väldigt snygg. 20-40% rabatt på allting på hemsidan. Och koden Amanda5 för 5% extra rabatt så att ni kommer få jättemycket rabatt överallt. Tack så mycket, Mad Lady. Nu startar vi med den här jättekonstiga videon. Som ni vet så har jag gjort de här Sveriges konstigaste namn. Jag har gjort väldigt många sådana videor. Alltså jag har gjort... Ni kanske har tröttnat på Sveriges konstigaste namn. Om inte så kan jag göra fler sådana. Men i den här videon så tänkte jag göra Sveriges konstigaste städer. Alltså namn på städer som finns på riktigt. Man kan ju undra vem som har kommit på de här namnen på städerna. Och att det liksom har blivit verklighet. Det har ju gått igenom någon slags process kan jag väl tro. När man ska godkänna de här namnen på städer. Och förmodligen så är det ju folk utav er som bor i de här städerna. Alltså jag har inte smygkollat på den här listan som jag har. Eller jag har smygkollat. Typ två namn har jag redan sett på den här listan. Och när jag såg de här namnen, alltså... Nej men alltså, hallå! Någon måtta får det väl vara? Det enda jag kan säga är att jag förstår inte. Fy fan vad skämmigt att bo i de här städerna. Okej, jag ska inte vara sån. Glöm inte lämna en tumme upp på den här videon. För att då blir jag glad. Och så kan jag fortsätta göra såna här videor. Kommentera om ni bor i någon utav de här städerna. Det hade faktiskt varit väldigt kul att veta. Vi kör väl bara igång. Alltså jag kommer inte hålla mig för skratt. Nummer ett. Nej men alltså, det är inte så farligt. Skärp dig Amanda. Snorrslida. Är det någon som bor i Snorrslida? Kanske. Här står det. Antagligen har någon som hette Snorre en gång satt sin prägel här. Och Lida betyder backe eller sluttning. Snorres backe helt enkelt. Jaha, man säger inte Snorrslida. Man säger Snorrslida. Ja. Vi går vidare. Vi har Mänsträsk. Mänsträsk.
Nice. Vadå mensträsk? Det här är alltså en by. Det här är ingen stad, utan det här är en by i Västerbotten tydligen. Jag undrar hur deras träsk ser ut där. Är det rött? Men jag kan ju inte säga det här kommer ju bli demonetized. Alltså jag kommer inte kunna tjäna pengar på den här videon. Kukkola. Det ligger i Haparanda. Säger man kukkola? Kukkola? Det är såklart ett finskt uttal på detta. Men heter man Ola och bor där så hoppas man att folk håller tungan rätt i mun. Kukkola, ska man nog säga. Kukkola kuk. Pungpinan. Och det ligger i Stockholm. Bor du i Pungpinan? Pungpinan är en stadsdel i Skarpnäck söder om centrala Stockholm. Ursprunget kommer tydligen från krogen Pungpinan. Det får man tänka på, alltså jag har ju varit i en jättekonstig stadsdel i Eskilstuna. Jag skulle ta bussen dit. Och så står den här stadsdelen på bussen och jag så här, vänta, ser jag rätt? På bussen så skulle jag åka mot, alltså det stod Snopptorp. Det stod Snopptorp. Det heter Snopptorp. Vem kom på det? Det finns jättemycket grejer man kan döpa städer till, men varför just könsord? Och så finns det ju Fittja. Det låter så jävla grovt när man säger bara, jag ska resa till Fittja. Porrarp. Porrarp. Det ligger i Hässleholm i Skåne. Jag bor i Porrarp. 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 Jag tycker vi ska ta oss en sväng till Porrarp. Sveriges sexigaste stad, det är Porrarp. Ortnamnets ovanliga förled är sannolikt en pluralform av det dialektala ordet purra. Purra! Purra! Som betyder ungefär risig buske eller snår. Arp är en sydsvensk form av torp. Aplungsåsen. En aplunga. Sås. Aplung. Och det ligger alltså i Sunne. I Värmland. I Värmland. Aplungsåsen. Det var ju inte så konstigt. Alltså man har hört konstigare. Typ Snopptorp. Och sen har vi då Sexdrega. Och det ligger i Västra Gotland. Va? Nej. Västra Götaland. Sexdrega. Det låter ju inte så farligt, men det hade ju varit lite pin om man skulle berätta för någon att jo, men jag bor i Sexdrega. Muslickberget. Nej men hallå, jag vill inte ens veta varför det heter Muslickberget. Det här ligger då i Ljusdal. Alltså man vill ju kanske gå dit och se vad som händer. I närheten av Hamra nationalpark i Ljusdals kommun i Hälsingland hittar man berget med Sveriges kanske mest opassande namn om man läser det lite för snabbt. Och då man läser det lite för snabbt, det står ju det. Muslickberget. Eller ska man säga Muslickberget? Ska man ta sig en romantisk picknick uppe på Muslickberget kanske? Om jag bodde där, då hade jag ju skrivit i min Tinder-bio liksom lust att ta en picknick på Muslickberget. Köttkulla. Det låter lite grovt. Det finns Flateby i Göteborg. Där lever en massa flator antar jag. Böglarhult. Böglarhult. Ja, i Hälsingland så finns det tydligen också Rumpberget och Homotippen. Alltså det finns så jävla mycket roliga berg. Då har jag två till grejer här på min bucketlist vad jag ska göra i livet. Jag ska gå till Rumpberget och Muslickberget. I Östhammar i Sverige så finns det också Skitholken. Skitholken, bror. Det är så roligt. När man fejkar framför kameran. Men alltså jag är ju psykiskt störd, vad händer? Gula röven. Ja, det finns i Kungälv. Men alltså kan ni ta in det? Hej, jag bor i Gula röven. Jag bor i Gula röven. Alltså det finns ju inte. Då frågar man ju personer bara... Men alltså vart bor du någonstans? Jag bor i Gula röven. Nej men vart bor du? Gula röven bor jag i. Vart bor du? Ja, jag bor i Västerås. Vart bor du? Gula röven. Alltså. Vem bor där frivilligt? Ja, men den här har man ju typ hört. Ryckepungsvägen. Vänta, Ryckepungsvägen. Har jag varit där?
Ryckepung. Det finns i Falun. Jag visste att jag hade hört Ryckepungsvägen. Och det står att det finns i Falun. Jag har fan varit på Ryckepungsvägen. I Falun är ju egentligen inte något ortsnamn, men det får ändå avsluta en lista över roliga ortsskyltar. Jag hade registrerat det i mitt huvud. Ryckepungsvägen. Det känns ju som att alla namn i Sverige på städer, det har ju någon historia. Alltså till exempel där jag bor, Västerås. Det hette ju förut Västra Aros av någon anledning. Jag vet inte varför, men det har hetat Västra Aros. Och sen så har de gjort om det till Västerås. Så att allting har ju liksom en historia. Så man kan ju undra liksom, varför heter det Muslikeberget? Det måste ju bero på någonting, vilket skrämmer mig en aning. Om ni på något sätt tyckte att den här videon var lite bra, då får ni jättegärna gilla, kommentera, prenumerera och trycka på ringklockan. Och sen så hörs vi i nästa video. Tog det! Även gattis.